Radio Mises, avsnitt 6, en julspecial. Som vanligt, jag, Hans Palmstierna, tillsammans med... Klaus Bernpeitner. Ja, hej Klaus! Tjena Hans! Nu är det ju inte ett riktigt vanligt avsnitt, det blir väl inte riktigt så mycket ekonomi. Lite historia blir det alltid. Utan vi tänkte göra en liten julspecialare istället. Vi ska försöka hålla lite positiv stämning här idag, så vi inte förstör den fina julstämningen. Nej, precis. Vi är ju lite... Vi kan ju låta lite pessimistiska ibland, men det är vi ju inte alltid, naturligtvis. Utan det finns faktiskt bra saker man kan prata om också. Så vi tänkte att vi skulle ta några stycken. Det blir alltså inte dumstruten den här gången. Nej. Utan det blir lite positiva nyheter. Eller, vi har försökt hitta lite positiva nyheter, och då ska man ju inte slå upp en dagstidning, naturligtvis. Ja, man kan ta nyheter och vända till dem så att det blir positivt. Hitta en positiv aspekt på dem. Ja, det brukar ju alltid finnas något bra att säga om man nu gräver lite djupare. Får jag börja med julkalendern? Jag har faktiskt tittat på den här årets julkalender med barnen. Mm. Den är... Ja, förutom att den saknar lite julstämning, måste jag säga. Men det gör ju de flesta av de här julkalendern nu för tiden. Så är den ju faktiskt. Den har faktiskt sina poänger, va? Den beskriver, ja, den ställer framtiden mot baktiden mot varandra på något sätt. Och den hånar lite grann den här progressivismen och framtiden och allting. Allt modernt är bra, och du och jag som är lite bakåtsträvare passar oss ganska bra. Ja, vi kanske inte vill hela vägen till stenåldern, men jag kan tycka det är ganska fint med en stenåldersfamilj. Sådär, ja, de verkar ganska gemytliga. Samtidigt när jag har läst historia här, så man tycker att, ja, 1800-talet var bra, men så har vi det här med vissa krig och revolutioner där. Kanske 1700-talet var bättre, och så går man tillbaka och hamnar på 1600-talet. Ja, fast då nationalstatsbyggen här, 1500-talet. Alltså, ju längre bak man går, man måste gå längre och längre tillbaka hela tiden, tycker jag, för att hitta fria tider på något sätt, va? Till slut så hamnar man över stenåldern. Jo, det är väl lite av ett evigt problem där. Vilken tid var den bästa att leva i? Och jag tror inte det finns något uttömmande svar på det. Alla tider har väl sina fördelar och sina sorger. Så även våran. Men vissa saker var utan tvivel bättre förut. Ja, men en av huvudpersonerna i den här kalendern är i alla fall en statsminister som är, alltså, har gått om tyranniska drag. Och han har en liten personlig livvakt som består av små... lydiga vakter med basker och röda märken. Det hela är mycket svart och rött överhuvudtaget runt den här statsministern. Och hans stora projekt är att han bygger en raket han ska flyga till framtiden med, för där är allting så mycket bättre. Är det bara han som ska flyga till framtiden? Ja, det är bara han som ska flyga. Så ska han komma tillbaka och berätta om allt fantastiskt som finns där i framtiden. Jag anar någon konstig form av liknelse med det politiska systemet här. Ja, och så har han den fantastiska framtiden. Och så har han då en ingenjör som bygger raketen, och det är ingenjörens dotter. Hon bor över julen under hos farmor, som har ett museum, ett historiskt museum. Och hon tycker om det gamla och historiska, och statsministern föraktar det gamla, utan det är det nya som gäller. Och han har TV-program där han förklarar för folket allt det här fantastiska som kommer i framtiden. Så det finns en dragkamp här mellan det moderna och det gamla, som är rätt intressant. Plus att den här lilla flickan då, som bor hos farmor, hon saknar då en familj. Så att det är mycket kärnfamiljsvurmande här, vilket jag tycker är trevligt. Ja, familj är ju något vi tycker om. Det är väl en av de saker som jag kan tycka som man ska vara glad om man har. Det finns ju de som inte har så mycket familj. Och det är väl också en av de saker som man ska komma ihåg när man vill vara lite positiv. Så länge man har människor omkring sig, så är inte allting hopplöst. Nej, och det är väl det som är en av julens poänger. Familj, helt enkelt. Ja, sen apropå nyheterna så där. Jag snubblade ju på, jag läser ju faktiskt dagstidningar, även om jag ofta bittert får ångra det. Men det finns ju en tillställning som hålls varje år som kallas Svenska hjältar. Jag tror att det är någon av tv-kanalerna, kan vara TV4 eller någon annan tv-kanal som står bakom det här. Men vad de gör är att då ska de lyfta fram folk som har visat civilkurage eller hjälpt medmänniskor och så här på ett sätt som är utöver det vanliga.
Och så har man galan de sänder på tv och så vidare. Är det här medievärldens typ av avlatsbrev eller någonting? När de... Ja, man skulle hoppas att det inte var så. Sen naturligtvis, det är ju bara en dag per år de gör det här. Det är väldigt många dagar per år som de ägnar sig åt den vanliga propagandan. Men man får vara glad för det lilla. Det är ju ändå så. Och det man också ska komma ihåg är att det tycks vara väldigt uppskattat här. Annars skulle de ha lagt ner det för länge sedan. Folk tycker om när andra visar civilkurage och gör... ja, är medmänsklig helt enkelt. Och då såg jag en notis. Det här var, tyckte jag var ganska fint. Det var i Aftonbladet. Om det är en liten pojke som har fötts med diverse problem. Bland annat så... jag tror att han har det som kallas cerebral pares. Han har väldigt svårt att röra på sig. Måste alltid sitta i rullstol i vilket fall. Och det går tydligen att göra någonting åt den här operationen. Men inte i Sverige. Utan det måste man åka till USA för att göra. Och det kostar en i runda slängar en 500 000. Och det hade hans familj då inte råd med. Men då lyckades hans klasskamrater och andra engagerade i som bodde i samma samhälle och startade en insamling. Och vips, efter jag tror det var ett par månader, så hade de alltså samlat ihop 500 000 kronor frivilligt. Och gav då bort för att den här pojken skulle få åka till USA och göra den här operationen. Och sådana här historier visar ju på någonting som vi ofta har glömt. Att om folk bara anstränger sig lite så går det att samla ihop enorma mängder pengar till välgörande ändamål. Så länge inte alla sitter och väntar på någon annan ska göra det. Ja, det är fantastiskt. Men varför kan man inte göra det här i Sverige för? Ja, det vet jag inte. Det har väl... Vi får väl gissa att det har med byråkratin att göra. Antingen så är inte svensk sjukvård kompetent att göra det, eller så kostar det för mycket. Och det är ju så att i Sverige så finns det ett kostnadstak på hur mycket vård du får. Sen får du inget mer för att... Ja, och det sätts lite olika. Det finns... Jag vet att det finns andra operationer man inte kan göra i Sverige. Jag kan ha nämnt förut. Det kanske saknas, en kod för de operationerna i den stora kodlistan. I den New Public Management har inte kodifierat kart. De har bara kommit till bokstaven R. Har du en sjukdom efter R så får du åka till USA för vård. Nej, skämt åsido. Svensk sjukvård är som den är. Då är det ju fint att såna här... vad heter det? Insitta... Nu tappar jag ordet här. Incitament? Nej, såna här saker kan göras på frivillig basis och hjälpa folk som inte kan få hjälp av staten, trots att man kan tycka att de borde få det. Ja. Sen hade det, ja just ja, den här lämnar jag till dig. Lax och sill. Ja. Det var i Åre, vad jag förstår, hade skolorna kommit överens om, eller det ser också ut som att det var kommunen som hade något med det här att göra, att de inte skulle ha det årliga julbordet för skolbarnen för att spara pengar. Men då hade en skola, Stamgärde, hade de en duktig kock där som tänkte att ja, men vi kan ju äta lite snålare veckan innan jul, grönsakssoppa och rester och sådär, så kan vi få spara pengarna så att det inte kostar någonting mera. Ja, sagt och gjort. Man sparade in pengarna och så skulle det då bli lax och sill och köttbullar då på det årliga julbordet. Men det här då fick kommunen höra talas om. Och då åkte kommungubben här helt sonika ut och beslagtog laxen och sillen. För här skulle det inte vara någon som var annorlunda än någon annan. Och för den positiva... Ja, det är naturligtvis totalt vansinnigt. Men den positiva sidan av det här är att skolans kock, han då sa att vi kan samla in pengar själva, sa han till lärarna. Och så gjorde de det och samlade in pengar till de 120 eleverna så att de fick sitt julbord till slut i alla fall. Och den här skolkocken, han fick då brev, ett tackkort av sina elever där de utnämnde honom till världens bästa kock och lärarna till världens bästa lärare. Mm, det är en fin historia. Och här kan jag tycka att det är positivt här att folk inte ger upp. Trots att kommunen skickar ut sina kängbeklädda lakejer som ska komma och stjäla både lax och sill, så ger folk inte upp, utan de struntar fullkomligt i vad kommunen har bestämt. Om de vill göra något fint för sina elever så tänker de göra det ändå. Så det finns ju folk som vägrar ge upp och det tycker jag är väldigt fint. Ja. Nu gav han visserligen sillen och laxen till något åldringsboende. Så att,
Ja, man får vara glad för det lilla att de inte bara slängde sillen och laxen i containern för principens skull. Ja, det var nog bara ren tur att det inte skedde så. Ja. Ja, nej. Kommunpolitiker har vi inte så mycket för. Det finns inte särskilt många av dem. Det finns kanske en och annan eldsjäl där också, har jag hört. Jag tror väl ändå att det finns fler eldsjälar på kommunnivå än på riksnivå. Oh, med tanke på hur dåligt betalt det är, så krävs nog ett visst engagemang för att sitta i kommunfullmäktige. Ja, om man inte gör det i Göteborgsområdet, jag har hört att det är väldigt bra betalt under bordet. Men det är en annan historia. Nej, nu ska vi vara positiva. Jag tänkte dra upp en sak till, och den här har de flesta säkert hört talas om. Den har varit på tv förut, och jag tycker att det är en av de mest fantastiska sakerna jag har sett. Tack vare att det finns något som heter Facebook, så är det väldigt lätt att samla ihop människor. Och det var en kvinna som startade ett initiativ som heter Matkassen. De ska nu byta namn till Giving People, tror jag. Men det är ett initiativ för att hjälpa barnfamiljer som har det snålt. Så snålt så att de inte har råd med knappt ens mat och barnkläder. Och absolut inte julklappar. Och man försöker göra då att man försöker hitta folk som vill ge bort mat eller barnkläder eller liknande, som bor i närheten, som då kan åka över och ge bort det här till de som är i nöd. Ja, och så det här har blivit... Det är från en person till en annan direkt, alltså de är bara någon förmedling. Huvudsakligen, om det finns personer i närheten. Vad jag förstår så tar de emot presentkort på matbutiker och klädaffärer och sånt där också, utför att det skulle vara någon som bor väldigt långt ut i ingenstans. Då är det svårare att få dit hjälp, för då kanske inte finns någon som bor inom 50 mils radie som har något att bidra med. Men det här har växt något explosionsartat, vad jag har förstått. Och jag tror att de har lyckats hjälpa mer än 1000 barnfamiljer som har det. Folk som lever på existensminimum i princip av olika orsaker. Och det som är bra med det här är att många välgörenhetsorganisationer har ju problem. De får in en massa pengar, och sen byggs det upp en stor byråkrati där mycket av pengarna försvinner. Och sen så blir byråkratin och organisationen ett egen syfte i sig själv. Så är inte det här fallet, för de tar inte emot pengar. De tar emot presentkort eller liknande, eller så för, som de föredrar att man åker dit och ger bort saker själva till de som behöver dem. Och det här är på något sätt ett bevis för att det frivilliga samhället och medmänskligheten tar över där staten misslyckas. Och det är väl lite därför jag inte är panikslaget oroad för vad som kommer hända i framtiden när välfärdsfiaskot blir ännu mer fiasko. För att vi är så ovana att vi ser sånt här. För det är så ovanligt nu för tiden. För alla räknar med staten. Ja, det är väl egentligen så att civilsamhället tar tillbaka det som alltid har varit civilsamhällets uppgift. Att ta hand om grannar och släktingar. De behöver. Ja, och det är väldigt fint. Man blir väldigt glad av att se det. Så att de som har lite tid över, eller lite saker över, eller vill skicka ett presentkort eller göra vad som helst, föreslår jag. Tror fortfarande de heter Matkassen på Facebook. Som sagt, de skulle byta namn till Giving People, tror jag, nästa år. Ja, det var ju synd i och för sig, men det är ett bra initiativ. Ja, de var väl lite rädda att det skulle låta som att det var någon företagsdrive för någon av de här matbutikerna som ville tjäna pengar. Tjäna pengar är bra, ska vi säga. Nu var vi inte emot att tjäna pengar, men man ska skilja på tjäna pengar och välgörenhet. Det är två olika saker. Ja, men det intressanta med det här tycker jag är att det är egentligen att det är från människa till människa. Den statliga välgörenhetens ideal är ju att ingen människa ska behöva känna tacksamhet. Vilket leder till ett samhälle där man istället känner att man har rätt till. Jag andas, därför har jag rätt till mat och kläder och så vidare på andras bekostnad. Men det här är alltså från människa till människa. Så givaren känner sig som Carl Bertil Jonsson. Och mottagaren känner sig som att han får en koppling till en annan människa, helt enkelt. Ja, det gör ju också att man är ovillig att sätta sig i någon slags livslångt beroende. Man förstår att man till slut har ansvar för sig själv. Ja, det pratas ju ofta, många tycker om att tala illa om, man brukar fraktfullt kalla det för allmosor. Men då ska man komma ihåg att det är en form av förnekande av verkligheten. Om en person ger någonting till en annan person, oavsett vem som behöver det och hur mycket den som ger det har det, förringar inte det faktum att den här personen har effektivt gett bort någonting frivilligt, vilket han inte behövde göra. Så när folk talar illa om allmosor och tycker det är fult att någon ska vara tacksam för saker de har fått när de är i nöd, så
det är på något sätt att försöka förringa det mänskliga i givandet. Och nej, jag tycker att det är bra. Jag tycker att det är väldigt bra. Sen är det naturligtvis inte kul att vara i nöd. Och ingen vill vara i den situationen. Men jag kan ju tycka att det skulle vara trevligare att vara i nöd och känna mänsklig, medmänsklig värme än att vara i klorna på socialvårdande, vad heter de? Socialstyrelsen bland annat. Vi vet ju vad som händer när det går fel. Det har vi ju sett många gånger. Ja, dessutom så såna här institutioner tenderar ju att bygga upp en kundbas som man sedan lever på. Jag menar, vad skulle hända om man gjorde sig av med alla behövande? Nej, precis. Då, det är ju... Ja, det är ju lite som om feministerna skulle lyckas med att besegra det mytiska patriarkatet. Vad ska de göra då? Gå hem? Ja. Nej, vi håller oss positiva. Struntar i patriarkatet. Då ska vi heller inte ställa frågan hur många lagar och förordningar som den här matkassen bryter mot. Nej, det ska vi inte göra heller. Vi hoppas det går alldeles utmärkt för dem. Ja, vart ska vi fortsätta? Nu ska vi se. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om mera positiva saker. Vad kan man göra för att leva fritt och lyckligt i en ofri värld? Man kan ju luta sig tillbaka och skratta lite åt spektaklet och inte behöva ta det så personligt. Det är en bra början. Nej, det är ju inte så. Man ska komma ihåg att det är ju inte, det är ju inte personligt på det sättet. Staten tycker lika illa om oss alla. Även om den ger sig på vissa mer än andra, så människoraktet sitter ju i väggarna i den institutionen. Men det man ska komma ihåg, så man ska väl inte sabotera sitt eget liv bara för att man inser att världen har problem och framförallt att det finns förtryck. För att det är lite en del av det mänskliga tillståndet. Vi har aldrig nått utopia och vi kommer aldrig göra det heller. Utan det är lite av en... Livet är en kamp och det är så det måste vara. Sen kan man naturligtvis sträva efter att det ska bli bättre, och det är ju det vi alla försöker göra. Men man ska inte tappa hoppet, tror jag. Nej, jag tycker att en viktig princip för att leva fritt i en ofri... Alltså det sitter ju i huvudet mycket. Men det sitter också mycket i praktiska saker. Så att det handlar om att bli oberoende på olika sätt. Och ett enkelt sätt som jag mer och mer kommer till, det är att man, det här enkelheten, leva enkelt. Man behöver inte det största huset, man behöver inte den nyaste bilen. Och det kan vara en rätt skön sak att leva utan skuld och kanske leva lite enklare. Ja. Det finns ju en hel del olika sätt att... Att inte dras med i det konsumistiska tankesättet. Det är svårt när man läser nyheter och man följer tv och så vidare. Att inte dras med i det här. Men, det har de ju försökt med julen också. Att förvandla det till någon form av konsumtionsfest. Och visst är det så att det konsumeras väldigt mycket över julen. Men återigen, för att vara positiva. Hur mycket de än har försökt göra om det till en köpcentrarnas köpcentrarnas helg och jul, så att säga, så tycks jultraditionerna finns ändå kvar. Även om det köps lite väl många julklappar till höger och vänster, så har de inte lyckats knuffa ut traditioner, utan traditionerna är fortfarande tycks vara det som är viktigt. Ja, och det som är trevligt med julen tycker jag är att man träffar släkt och vänner, och det här tycker jag är en annan sak som vi bör betona som frihetsälskare. Vikten av familjen och släkten. Och jag vet att du brukar säga att du brukar träffa din gamla mormor, brukar sitta och lyssna på, eller? Ja, så ofta man nu kan. Hon bor ju tyvärr en bit bort, men mormor är bra. Hon är dryga 80, och jag jag känner lite udda människor. Jag har träffat vänner de senaste åren som är dryga 70, som jag har lärt känna de senaste åren. Så att man snubblar på folk där man minst anar det, ska sägas. Och det finns mycket att säga för att träffa människor som har varit med lite längre och har lite längre perspektiv, för att det ger en mycket, mycket vidare syn på livet och vad det går ut på och vad det innehåller, så att säga. Och det kan vara, man kan finna väldigt mycket glädje i det. Det finns mycket, väldigt mycket sunt förnuft hos de gamla. De har liksom missat det här inflations- och konsumtionståget. De har inte hängt med riktigt i det där.
Nej, och sen tror jag väl att man, till och med de som är, har varit på tåget, kommer bli lite turtrötta när de blir äldre och inser att det spelar inte så stor roll. Jag tror att det är lite ungdomens hysteri också över det där med köpvansinne och party- och festvansinne. Ja, det brukar gå i... Det går över kanske. Vi hoppas det i alla fall. Verkligheten kommer i kapp. Ha något annat sätt att leva fritt i en ofri värld? Ja, jag kan ju inte låta bli att slå ett slag för det där med att odla grönsaker. Jag vet, det är jättemånga som tycker det är jättetöntigt. Det tyckte jag också innan jag började, men... Ni får helt enkelt bear with me, som de säger. Jag kan tycka att det finns någonting otroligt befriande med att dels odla saker som växer helt av sig själva. Man stoppar ner frön och man vattnar, och sen kollar man på naturen. Naturen producerar saker helt av sig själv. Det är väldigt fint. Men också det arbete man lägger ner och hur lite man får tillbaka i början skapar en viss förståelse för hur fruktansvärt glada vi ska vara över att vi inte lider av det som nästan alla generationer fram tills... Ja, det är de senaste 6-7 generationerna som inte har levt under hot om svält. Det var väl på mitten slutet av 1800-talet som svälten i princip upphörde i Västeuropa. Förutom under krigstid då. Och utöver att det är trevligt så kan man naturligtvis få träffa väldigt mycket gamla människor. Gamla människor tycker av någon anledning att det är jättekul att odla 3 morötter, 2 potatisar och 500 olika blommor. Men det är... Man känner sig som att man gör någonting på riktigt. Att man trillar ut ur matrisen och cyberrymden. Och helt plötsligt så dimper man ner och är på något sätt ungefär som folk var för väldigt länge sedan. Man får någon form av... Ja, man gör någonting simpelt för sig själv. För sin egen skull. Och man är med i hela processen. Jag vet att det låter lite som jag vurmar för det primitiva. Och det är inte så att jag är emot teknologi och sånt. Utan teknologi skulle inte ge honom podcast. Men det kan vara bra att ha lite kontakt med... Det gamla och det, så som det var förut också, kan jag tycka. Så det är ett tips. Sen behöver ni naturligtvis inte gå ut och bli morotsodlare bara för min skull. Det är inte det jag säger. Ja, jag tycker att för mig, så jag vet inte om det här är någon romantisk idé jag har, men alltså jag börjar mer och mer luta åt att köpa något litet torp eller någonting och bo långt ifrån den så kallade civilisationen. Odla mina morötter och ha en ko och ett par får. Jag pratade om det här en hel del. Jag tycker också att jag ser faktiskt en liten trend av återutflyttning på landet. Ruralisering heter det, till skillnad från urbanisering. Och det är faktiskt några vänner till mig som har gjort det där nu. Jag är ju mest en snackare, det blir ju aldrig mycket snack och lite verkstad hos mig. Men här är några som faktiskt har gjort det. De har nu skaffat får och höns och... De har ju hur trevligt som helst. Så det lockar mig allt mer och mer det där. Så att någon gång ska jag väl bli av att det blir på det sättet också. Men det är bara mitt personliga ideal. Ingenting som. Men i alla fall det är ett sätt att känna frihet. Tror jag också. Ja. Och sen när vi ändå pratar om det. Pratar om sådana saker. Så även om vi ofta klagar på sakers tillstånd. Så är det ju väldigt sällan... Det materiella tillståndet vi klagar på, för där ska man medveten om att vi hör till den 1% av 1% i världshistorien som har det så här bra. Och även om jag ger inte så mycket för det är trevligt att ha som man klarar sig, men utöver det så tycker jag inte att materiella saker ger särskilt mycket. Men det kan finnas en poäng med att vara tacksam över att man har tak över huvudet, mat på bordet. Och troligtvis aldrig kommer behöva oroa sig för det. Och till och med, vi klagar mycket på svensk sjukvård, men man kan vara glad för att penicillinet är uppfunnet, till exempel. Man kan vara glad för att det ändå finns resurser, även om de felfördelas och används dåligt, till att vi kan leva ganska långa och ganska behagliga liv. Så att vi tar gärna det för givet, men jag kan tycka att det kan vara värt att vara lite tacksam för det också. Även om man naturligtvis skulle önska att... Man hade lite mer frihet i hur man lever sitt liv, så att säga. Lite mindre regler och sånt. Det enda som retar mig med det där, det är ju att staten har förmåga att ta åt sig äran för alla de här framstegen. Det är jo. Oerhört irriterande. Det kan man bli lite sur på. Utan, jag brukar fråga folk, tror ni verkligen att om vi inte hade en stat skulle ligga folk drivor på gatan och svälta? Var det så innan vi hade välfärdsstaten? Och då blir de lite så här perplexa. Men var inte alla jättefattiga på 1700-1800-talet? Jo, men det har att göra med att vi inte hade någon industriell ekonomi än. Ja, nej, jag är tacksam. Så man ska väl vara lite tacksam
man ska vara tacksam för. Jag kan tycka att man ska vara tacksam för arbetsdelning och kapitalism. Även om det inte är syfte i sig, så har det gjort väldigt mycket för att folk ska slippa dö i barnsäng eller i sjukdomar eller av fattigdom eller i prostitution eller misär. Helt enkelt för att en industriell ekonomi producerar mycket mer av livsnödvändigheterna. Sen kan man diskutera om det är rimligt att folk har 17 tv-apparater hemma, men det är inte det jag tycker man ska vara tacksam för. Utan det är det som är rimligt, att vi kan leva bättre ändå. Att leva utan att behöva oroa sig för livsnödvändigheterna. Ja, det är en väldig fördel. Annat sätt att bli lite mindre beroende och mera fri, det är att spara lite grann och investera för framtiden. Mm. Det är väldigt ute, ungefär som odla morötter. Men sparande, det är en fin och bra sak. Ja, det är odlar karaktär om inte annat. Ja. Och framförallt så är det ju, när man vänder sig vill göra saker bara för framtidens skull. Man kan ju spara på så många sätt, det behöver inte vara pengar. Man kan ju investera i att lära sig saker, eller att reparera saker, reparera skrotbilar. Jag försökte hålla liv i min tidigare år, det gick inte så bra. Men man kan ju försöka, mest för att man blir... Jag blir ganska lugnt i sinnet av att bygga saker för framtiden, vad det än är. Du tänker inte på framtidsraketer då? Nej. Några framtidsraketer blir det inte. Snarare så att bygga ett litet staket. Bygga en bokhylla. Lära sig hur man... Ja, jag vet inte. Vad lärde jag mig sist? Vad kan jag ha lärt mig sist? Ja. Jo, just det. Lärde mig hur man monterar en vindrutetorkarmotor på en bil. Jag var jättestolt. Sen så gick både ABS och avgasröret sönder, och så var jag tvungen att köra på skroten ändå. Men så, trots att det var slösade pengar, så mår man ganska bra av att lära sig att göra lite ditt och lite datt. Så där. Det är inte bara springa omkring i den hysteriska stressen som många utsätter sig själva för, utan ta lite tid och fundera och göra någonting sådär. Använda händerna till annat än att knattra på tangentbordet. Ja, nu ska inte jag säga så mycket, för jag jobbar ju inom IT, så att det är väldigt mycket tangentbord för min del. Ja, men det är väl extra skönt att du får montera en vindrutetorkarmotor också. Ja, jo, precis. Det är, man ska ägna sig inte bara åt det man är bra på, även om arbetsdelningen säger att vi ska alla syssla på det vi är bäst på. Så på fritiden så kan det finnas anledning att ägna sig åt raka motsatsen. Mm. Ja, nu är det ju så att det är jul snart. Ja, jag såg att vi fick ett tips här på hemsidan till att fira någon slags alternativ jul här. Gravmass. Vet du vad det är för något? Ja, Gravmass. Ja, det låter ju som något så här lite lätt vetenskapligt påhitt. Ja, det går ut på att man ska fira någonting som är mer rationellt än julen. Vi ska fira gravitationen. Och det finns en hemsida om det där. Man kan alltså sätta upp en byst av Isaac Newton i sin julgran till exempel. Och så kan man sätta upp äpplen i granen som trillar ner lite då och då. Skulle det här vara mer rationellt? Ja, jag tror det. För jag förstår inte vad som är rationellt med att bysta av Isaac Newton i en gran stående i sitt vardagsrum. Men okej, vi fortsätter. Ja, nej, men det ska tydligen vara... Den vanliga julen är ju inte så rationell tydligen, men det här ska vara väldigt bra då. Äpplena faller med tyngdaccelerationens... Ja, nej, men det kan väl folk få göra om de tycker det är kul. Jag vet inte om vi tänker göra det. 9,81 meter per sekund kvadrat, om jag inte minns fel. Ja. Nej, jag tror att vi ska hålla oss till den. Vi är lite mer gammaldagsa kanske. Inte så nymodiga, så jag tycker vi ägnar oss åt den vanliga julen istället. Mm. Och jag tror nog att det kanske är större brist på den vanliga julens ursprung och betydelse än på gravitationen. Tyngdlagen. Kunskap om tyngdlagen verkar mera utbredda. Ja, det finns ju en del att säga om julen faktiskt. Vi kommer ju inte kunna gå in på allt som finns att säga om julen. Det skulle ta några timmar. Nej, men det intressanta tycker jag att det här är en av de två stora kristna högtiderna som faktiskt är frihetshögtider, är de ju också. Och har en hel del element av uppror mot tyranni. Så jag tycker på sätt och vis att det här är mer rationellt eller trevligare än Gravmass. Ja, jo, jag tror jag håller med där. Om man ska ge en liten snabb bakgrund här, så historisk bakgrund, så var det ju så att kung David, du vet den här, vi sjunger David, Hosianna, Davids son.
så är ju då Jesus i, var det 40 generationer senare, släkt med kung David, du vet, han som slog ihjäl jätten Goliat. Han och Salomo, den vise, de byggde ett imperium här, Israels imperium. Intressant det här, om man läser i Gamla Testamentet så finns det en bok som heter Domarboken. Den absolut sista versen i den boken, den säger att på den här tiden så fanns ingen kung i Israel, utan var och en gjorde vad han själv ansåg var rätt. Intressant liten rad där som dyker upp från ingenstans. Ja, överhuvudtaget så är Gamla Testamentet intressant ur samhällsevolutionärt perspektiv på många sätt. Vi kan se många av de här krafterna som vi känner till, hur samhällen utvecklas. Och tvärtom mot kanske vad många tror, så var Moselagen, innehöll en hel del libertarianska element. Det här kommer vi garanterat, ja, kommer avkräva oss en förklaring på det här i framtiden. Vi förespråkar naturligtvis inte att man ska stena den som inte hedrar sin fader och sin moder. Men det finns, på det sätt som man löste konflikter och sånt med domare och fristäder och allt man hade, så är det många intressanta lösningar på de problem som vi pratar om. Men det kanske vi får ägna ett annat avsnitt åt någon gång. Vilket fall som helst, efter den här domartiden så kom då David och Salomo. I strid med goda råd så ville folket ha en kung. Och det blev naturligtvis ett imperium av detta. Och man bredde ut sig. Men till slut så tog utbredningskraften slut. Och man blev övertagen av det assyriska imperiet. Därefter det babyloniska imperiet. Därefter det persiska imperiet. Och slutligen det romerska imperiet. Och det är i detta, i denna miljö då som julberättelsen utspelar sig. Ja, men det finns ju några spår av romarriket i evangelierna. Kejsar Augustus har väl de flesta hört talas om. Ja, vad vet vi om honom? Ja, kejsar Augustus är ju, det är alltså Caesar Augustus på historiespråk. Det var ju den första egentliga kejsaren efter att man hade övergått under stöka former från republik till någon form av kejsardöme. Man var inte officiellt ett kejsardöme, det kallas även det romerska principatet. Augustus själv hävdade ju inför övriga romare att han var minsann bara den främste av medborgare, han var ingen kejsare. Samtidigt så tog han titlar som son till den gudomliga och så vidare. Så att han var egentligen den första som fick ordning på saker efter att republiken började knaka i fogarna. Det som är intressant med Augustus är att många historiker har hävdat en ganska bra kejsare, för att det blev ganska mycket lugn och ro i romerska riket efter att han tog över. Han införde det perioden efter brukar kallas Pax Romana, den romerska freden. Man ägnar sig helt enkelt mer åt att försöka bibehålla stabiliteten i hela det gigantiska romarriket, för det var ju väldigt stort på den här tiden. Och man hade inte så mycket fler offensiva anfallskrig efter det. Det fanns några vissa gränser var det så att det bråkade en del om, men man invaderade inga nya stora landytor. Så att man försökte hålla ordning i romarriket, vilket då inkluderade Judeen och de områden där julevangeliet utspelar sig. Samtidigt var det naturligtvis så att man hade ju börjat beskatta och beskattade ju mer och mer. Även om det inte rör sig om moderna skattesatser så romarna tog ut ganska ordentligt med skatt från sina undersåtar. Särskilt de som bodde då längre bort i de små provinserna som ställdes under romersk administration. För att Rom behövde väldigt mycket pengar för att hålla igång sin statsapparat och sitt militärmaskineri. Kan det vara något samband med att man inte längre expanderade, tog in medel den vägen till att man istället började beskatta mer? Ja, det blir ju ofta så. Så länge man invaderar folk kan man ju alltid knycka deras, det de har och deras resurser under krigstågen. Men sen när de på något sätt börjar inkluderas i riket och ska förses, man ska skydda även deras gräns och så vidare, så blir det helt plötsligt dyrare och dyrare det här. Så då måste man ju börja vrida upp skattesatserna för alla. Just det. Ja, Augustus. Om man tittar på geografin här så var det ju då tre länder kan man säga. Du hade Juda i södern med Jerusalem och Betlehem.
Sen hade du någonting lite längre norrut som heter Samarien. Och det var ett land som judarna inte gärna gick igenom. Det var orena människor som bodde där nu. Du kanske kommer ihåg berättelsen om den gode samariten. Och den blir mer begriplig om man kommer ihåg att det var en liknelse som en samarit från Samarien och som var god, som faktiskt gjorde någonting gott. Och han visade sig vara mer mänsklig än de fina prästerna. De fina ja, just det. Prästerna. Det är ett antal som går förbi den här sönderslagna mannen. Och just sen det är den barmhärtige samariten som räknas som en oren person som är den som stannar och hjälper honom. Ja, precis. Ja, då fick vi förklarat varför det var speciellt att vara samarit också. Ja, det var ingenting som naturligt betydde att man var en god människa. Ja. Och sen lite längre norrut då hade vi då Galileen. Och det var ju där Jesus själv föddes då. Eller ja, hans mamma, pappa bodde där. Mamma i alla fall. Och han växte upp där. Men det här var Galileen då som var norrut. Det var egentligen ett rebelliskt land. Där bodde anarkister och där bodde rebeller. Och de gjorde motstånd mot kungligheter och mot romarna när de kom norrifrån. Och de hade sin egen speciella dialekt. För det var väldigt, vad ska man säga med moderna ord, mångkulturellt på den tiden. Det gick handelsvägar och det var bodde folk från överallt. Så att när galileerna kom ner till Judén så kändes de genast igen på sitt barbariska språk. Och där i Galileen låg också den lilla staden Nazaret. Och judarna tyckte inte att de här galileerna, judarna nere i Judén tyckte inte att galileerna var någonting speciellt att ha. Det var någon som sa, det har kommit en messias där uppe. Nej, men vad, från Galileen, sa de. Det är väl inte möjligt. Så de tyckte inte att de var riktiga judar. Det var, kan man säga, lite grann av en koloni där uppe. För man hade flyttat upp en massa judar dit. Och det blev en speciell typ av människor som bodde där. Så på julnatten då så skulle, ja innan då, så var det den här beskattningen som skulle till. Och en ja, det var skatteskrivning va? Ja, det var skatteskrivning, det är ju det första steget innan man beskattar. Ja just det, man måste skriva upp hur många människor det finns att beskatta innan man börjar skicka ut någon och kräva in den. Precis, och det här visste ju judarna naturligtvis var första steget. Så det var ju mycket uppror kring, det förekom flera skatteskrivningar eller folkräkningar för att man visste vad som skulle komma. Så det finns en hel del historiska uppror kring de här skattskrivningarna. Det var ju en romersk nationalsport att räkna folk och komma fram till hur många kopeker de skulle betala. Ja, romarna var föredömen i den. De var duktiga på byråkrati, ska sägas. Det är väl lite måste om du ska upprätthålla sånt där imperium i 1000 år. Även naturligtvis, vi gärna påpekar, det gick ju inte så bra i slutändan om det heller. Men byråkrati kunde de. Ja, och det fanns en man som hette Quirinius. Han var landshövding i Syrien och det var han som fick ansvar för den här folkräkningen då. Det fanns också, ja, vi kanske ska, har vi någonting mer att säga om bakgrunden till detta? Bakgrunden till Quirinius? Nej, överhuvudtaget, julberättelsen. Ja, det här är väl den historiska. Nu ska vi komma ihåg att man har ju forskat väldigt mycket på det här. Och Jesus liv finns ju belagt lite här och där i olika skrifter. Och många av de här människorna som nämns i julevangelierna eller evangelierna har man ju hittat andra spår av i historien. Så sent som för, jag tror att det är de senaste 20 åren så har man hittat en inskription där nere någonstans av Pontius Pilatus och hans titel. Pontius Pilatus är alltså, för de som inte har läst evangeliet på nyligen, den romerska ståthållaren som Jesus får stå inför rätta inför. Och fram tills för 20 år sedan så fanns hans namn i princip bara nedskrivet i evangelietexten, har jag förstått. Men nu har man alltså hittat andra inskriptioner där nere som indikerar att han har funnits den perioden och haft det ämbete som Bibeln säger. Så det är ju ett lapptäcke av källor man har försökt sy ihop för att komma fram till vem som levde och när. Och ibland så blir ju årtalen lite svåra. Till exempel den här Quirinius tror man blev guvernör över Syrien 6 år efter Kristus.
Vilket skulle göra det lite svårt för honom då att hålla folkräkning när Jesus föddes. Och likadant, Herodes ju som styrde över Judén, tror man dog 4 före Kristus. Så att årtalen är lite knepiga. Samtidigt så, för att göra det extra lustigt, så föddes ju Jesus troligtvis ett par år före Kristus. Så att man har ju gjort så gott man kan för att sy ihop de där årtalen, men mycket har det ju omtvistat vilka som gäller. Det vi vet är att allt är hände under en viss period, men vi vet inte riktigt i vilken ordning och så vidare. Just det. Bra. Ska vi ta och avsluta här då med att kanske läsa själva texten? Ja, jag tycker att nu är det ju så att det är ju Klaus som har radiorösten här, så jag tycker att Klaus kan få läsa julevangeliet för er. Vi råkar ju tycka om traditioner, och jag vet att det är väl inte så många som gör det till jul nu för tiden, men jag kan tycka att det är det är en fin tradition att läsa julevangeliet. Det är inte särskilt långt och det ger lite julkänsla sådär. Ska vi då varna känsliga lyssnare för att det här kan vara ett bra tillfälle att stänga av radioapparaten? Ja, är ni allergiska mot religion, vilket somliga människor är, jag vet inte riktigt varför, men spela inte upp det här på en skolavslutning, i en kyrka. Kom ihåg, det finns bara en psalm man får sjunga i kyrka och den ska vara godkänd av RFSL. Vi tänker alltså inte hålla oss till det här, utan vi tänker läsa julevangeliet. Jag antar att vi är kättare i den moderna världen, men det kan vi leva med. Varsågod, Klaus. Då kör vi. Ja. Och det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var landshövding över Syrien. Då färdades alla, var och en till sin stad, för att låta skattskriva sig. Så gjorde också Josef, och eftersom han var av Davids hus och släkt, for han från staden Nazaret i Galileen upp till Davids stad som heter Betlehem i Judén, för att låta skattskriva sig jämte Maria, sin trolovade, som var havande. Medan hon vore där hände sig att tiden var inne då hon skulle föda. Hon födde sin förstfödde son och lindade honom och la honom i en krubba, till det fanns icke rum för dem i härberget. I samma nejd vore då några herdar ute på marken och höll vakt om natten över sin jord. Då stod en Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet kringstrålade dem, och de blev mycket förskräckta. Men ängeln sa till dem: "Var icke förskräckta, så jag bådar er en stor glädje som ska vederfaras allt folket. Ty idag har en frälsare blivit född åt eder i Davids stad, och han är Messias, Herren. Och detta ska för er vara tecknet. Ni ska finna ett nyfött barn som ligger lindat i en krubba." I detsamma sågs där jämte ängeln en stor hop av den himmelska härskaran, och de lovade Gud och sa: "Ära vare Gud i höjden och frid på jorden, bland människor till vilka han har behag." När så änglarna hade farit ifrån herdarna upp i himlen, sa dessa till varandra: "Låt oss nu gå till Betlehem och se det som där har skett, och som Herren har kungjort för oss." Och de skyndade oss stad dit, och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det, omtalade de vad som hade blivit sagt till dem om detta barn. Och alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt vad de hade fått höra och se, alldeles så som det blivit dem sagt. Det var inte så farligt. Nej, nu var det jul på riktigt då. Ja. Vi spelar in det här ett par dagar innan jul. Vi hoppas att det når er innan julafton. Men vi på Radio Mises vill önska er god jul och gott nytt år. Vi är naturligtvis tillbaka nästa år när julskinkan är uppäten och 2014 har inträtt. Nådens år 2014. Det kommer bli ett bra år, känner jag på mig. Ja, det finns mycket gott att säga om framtiden om man bara anstränger sig lite. Vi ska naturligtvis fortsätta att klanka på allt vi tycker är värt att klanka på och hålla fram allt roligt som vi hittar som vi tycker att ni borde vara medvetna om. Och därmed önskar vi alla en god jul och ett gott nytt år.